Vilken jättekaramell, helt inplastad. Nu när karossen var så lackad och stilig och snygg så framträdde ramen som ett riktigt sorgligt exempel. Så jag körde av egentligen allt under bilen med först faktiskt med nålhammare och slog loss lite rostflager. Det var väldigt effektivt, effektivare än jag någonsin hade trott. Och sen slipade jag av allt som gick att slipa av och sen har jag högtryckstvätta och tvätta med rostlösare och med syra. För länkarmarna, de övre länkarmarna fram och samtliga länkarmar bakom aluminium. Sen har jag faktiskt lagt på ett lager tröskelskydd på hela underredet. Och det är svårt på film att filma svart, men det ser sketa bra ut i verkligheten. Avgassystemet är faktiskt lackat med värmebeständig avgasfärg. Så det är inte tröskelskydd på den. Men hela golvet, trösklar, ram och allting här bak är nu målat. Eller här bakom hela bilen. Till och med hjulspindlarna fick sitt lager och bromssköldarna. Och innan dess så lackat bromsoken. Både fram och bak. Så de har ju maskat bort nu då. Men det här var ett fantastiskt lyft. Sicken skillnad. Så det är spännande att få bort den här maskeringen nu. Se om jag missar någonstans. Men det vart superduper skillnad. Och när det gäller bromsbeläggs... Jag hade ett gnisselljud på bromsbeläggen både fram och bak. Och fram så sitter det såna här pinnar med låshylsa och styrstiftar. Och föregående mekaniker som hade bytt de här beläggen. Det är riktigt att det är belägg, så det är bra grejer. De hade sannolikt använt en begagnad montsats. Den där änden, den smala, skulle gå in i ett 4 mm hål tror jag. De har kommit snett så de hade svampat den änden och på den här änden så hade den här låsringen vikt sig. Så att elände att få isär vänster fram. Det slutade med att jag faktiskt fick ta tigsvetsen och värma den här änden så att det släppte i, det var väl att det ärgat helt enkelt för det är ju aluminiumok. Men efter mycket om och men fick jag isär och sådana här rensa upp hålen så gick de nya monteringssatsen gavs utmärkt att montera. Och sen hade man dessutom bommat den här ytan som är ovankant och underkant på belägget. Det var fullt med älg så de som monterade de här beläggen sist de har troligtvis bara hamrat lite med hammare. Vilket innebär att belägget kan inte flyta i sidled vilket det ska. Så det här kommer nog bli stor skillnad på bromsarna. Lite samma sak i bak. Det var lite bättre men det var fortfarande inte bra. Och i bak så saknades helt och hållet den ena låsringen och där har man lindat nitråd istället. Så var det tur att jag tog beslut att gå igenom de här grejerna. Så nu ska jag riva av all maskering och det är lite jobb. Men det var värre att sätta upp det. Ta ner det kommer gå fort. Och sen ska jag montera lite grejer så ska vi se hur det ser ut sen. Grym skillnad kan jag säga. Svårt på film men i verkligheten ser det skitbra ut. Så det här kommer bli ett lyft helt klart. Nu är det dags att börja jobba. Ja, sicken skillnad. Det ser ut som en ny bil. Nylackade bromsok och nylackat underrede. Eller lackat. Tröskelskydd. Jag satte dit det nylackerade avgassystemet. Värmetålig färg. Och helt plötsligt var det ju riktigt snyggt. Ja. Nu ska lilla elsatsen återmonteras. Och lite tröskelplåtar. De där. De två ska återmonteras. Då kommer det se lite homogenare ut. Och sen har jag hittat lite svarta popnitar som jag ska prova att dra i de här. Och se om det ser bättre ut helt enkelt. Vi köttar på. Fuska aldrig med monteringssats. Rackarn så bra det där blev. Samma sak i bak. Nu är det snart läge att sätta på hjulen. Men när hjulen ska på, då vill jag inte behöva ta av och på dem fler gånger. Jag skulle i och för sig kunna montera spacerplattorna så länge, så det är klart. Och sen väntar jag på en liten skruvsats med små skruvar till den där rackarpruttan. Men det går framåt hela tiden. Det är lite roligt att montera grejer i alla fall. Kommer ni ihåg den där? Som ska sitta innanför tankpåfyllningen, den som inte används längre. Jag har lyssnat på mina tittare, ni ska få se. Jag har lagt dit lite mjukfog
Så den här limmar bara fast. Det går väl alldeles utmärkt till det här, tänker jag. Där ska den bo. Och där får vi stryka ut lite. Så, är good enough. Och jag har hittat ett stycke paraply. Det lägsta. Total längd hopfälld är 17 cm och jag hade maxmått på 22. Och för er som undrar så är standardlängden på hopfällbara paraplyer 23 cm. Det är nästan samma kulör. Det är inte helt fel. Så den här låter nog vara olackad. Om jag inte får väldigt tråkigt att få fram med lacken. Men nu passar den där. Den sticker upp så här precis lagom så man kan ta den. Så nu har vi en riktig Merca attirail. Främt va? Nu är det faktiskt dags att provsitta baksätet som är komplett isatt för första gången sedan bilen lackades. Här sitter man riktigt mysigt. Högtalargallerna ska fortfarande dit. B-stolpeklädslarna ska dit. Och jag saknar ett innertak. Det verkar inte finnas att få tag i hur lätt som helst. Sen har vi instrumentbrädan. Den har faktiskt kommit ihop väldigt bra. A-stolpeklädslarna ser, förutom blänket som är nu, men det är mest för att LED-armaturen lyser i bilen. De blänker lite, men det är en matt svart. Det är bara att det är väldigt stark belysning just nu. Det har varit kalas. Det är nästan, det ser ut som original. Sen när dörrsidorna kommer på, då kommer de ansluta snyggt. Det ser vi perfekt. Och det frösterutblåsen har vi där. Riktningsbara, öppnings- och stängningsbara. Och när jag satt dit all plast, handskfacke, klädseln därunder och klädseln därunder, så är faktiskt teorin att det lufttrycket som inte går upp genom defrosten, alltså jag kan ju öppna och stänga dem så flödet minskar. Den luft som inte kommer där, den kommer per automatik blåsa ut i de här två yttre. Och vill jag mer blåsa i de yttre, då får jag stänga även de mittre. Och den teorin tror jag ganska hårt på, för luften måste ta vägen någonstans. Och undersidan av instrumentbrädan är ju mer eller mindre ett tätt utrymme. Så vi får se. Tanken och förhoppningen är att det kommer funka. Sen har vi den här panelen runt stereon och fläktreglagen. Den är ju en mörk trä idag och jag tror jag ska måla den i samma svart som knappsatsen för elhissarna här har. Kanske samma sak med den här gaten för växlarna. Vi får se, det är inte så viktigt. Även den här plasten är ju inte svart. Vi får se, för det är lite pyssel att få loss de här. Och sen är det samma sak, här har jag ju trälister på dörrpanelen. Och de trälisterna fortsätter i framdörren. De får nog fortfarande vara trä, för de är inte helt lätta att få bort. Och träet är snyggt i sig. Det är bara att det här svarta talar en annan färgskala. Men det får leva med. Och takluckan? Ja, den sitter. Oh. Och här är skruvarna som går rakt igenom och håller lasträcket eller takpoljen eller vad jag ska kalla det. Ja, det går framåt. Spännande. Här har vi ett problem. Mercedes-Benz är alldeles korrekt. V12, mindre korrekt. Den måste på något sätt trollas till. Det här är bara en tunn rostplåt som liksom är hoplimmad med plast. Så det här är inte bara. Men då får vi försöka sätta någon nitad eller skruvad plåt över med något annat budskap. Eller hitta på något annat kul. Och en Gedio är trevligt att ha. Eller Robert Reilt. Mercedes-Benz by Robert Reilt. Ja, eller Robert Reilt Edition. Vem vet, vi får se vad det blir. Något att fundera på. Kommer ni ihåg de här små huvlåsen som ska sitta där? Som går ner och möter i den där. Enligt spesen så klarar de här flera hundra kilo dragkraft. Bilprovningen har ju dock ett krav på en sekundär låsning, alltså en säkerhetsspärr. Och jag har även en bekant som monterar såna här på sin Family One Plyman hade. Och den lossnade i fart. Huven slog sönder vindruta och tak och han höll på att hamna i diket. Så han säger att det är livsfarligt. Jag tror inte själva låset i sig är livsfarligt, utan grejen är väl just att man ska ha en sekundär låsning också. Då har man inte fått i den här rätt till det där läget istället för det där läget. Nej, då
Då riskerade såklart huvuden att trilla upp. Så jag var tvungen att skapa mig en sekundär låsning och hade först köpt såna här små runda aluminiumknappar som man sätter bara ett gummiband emellan, och så tänkte jag sätta den där och sen upp till huvudet. Men när jag höll den framför så det såg så yxigt ut så jag kände att det kan jag inte ha. Så det jag gjort nu istället har återmonterat original huvudlåsning, och till och med den har ju dubbelfunktion. Så den är dubbelspärr som funkar. Och sen fick jag helt enkelt svetsa dit ett litet rör. Jag satt ett rör från tutfästet här. Och det har satt ner och sen fäst i en av pinnarna som håller ihop vinschen. Tyvärr var den lite sned i sidled, men det får jag leva med. Den här var alltså tvungen att svetsa på plats med huven stängd. Och det var inte lätt. Så nu klickar den här i. Så. Och sen är den stängd. Och sen får man då helt enkelt dra i den där för att kunna öppna. Och det funkar alldeles utmärkt. Men man måste ha två händer. Så check på sekundärlåsning för huven. Nystylad motorkåpa på plats. Ja, vart lite bättre med brunt än grått faktiskt. Ingen fantastisk skillnad, men ändå en skillnad. Jag skruvade lite locket på elcentralen. Det var inte helt lätt, för innerdelen i elcentralen, den här, den satt inte riktigt rätt. Så den skulle ner nästan en centimeter mer där och den var rätt där. Men när det väl gick så löste det sig. Och så har jag fippelitipplat lite. Ni kommer ihåg de här styrfästena, rental styrfästena från motorcykelsidan som var till spaden. Till spaden finns ju även ett tillbehör till, som är den här fräcken. Den har en gänga här nere så man kan gänga i den i staven, i spaden. Den har ett, nu ska se om jag får upp den, ett ladduttag. Och skruva på den här ringen så kommer fram ett ladduttag där. Där uppe, skitballt. Och då kan man ju då, under förutsättning att den är laddad, så kan man ha belysningslägen på den här. Mysbysbelysning. Nej. Varningsblinkers. Nu ska vi se. Arbetsbelysning. Mysbelysning. Och uns rave party-lyse. Självklart. Så fick jag även sätta upp en liten vildmarksyxa där. Och de här grejerna är fastskruvade. Så det, ingen ska kunna komma och säga att jag har farliga grejer i bilen som går att plocka ut och mörda. Den där krävs ett skruvmejsel för att lossa den där insektsnyckeln. Den där är inte så svår att ha igenom med. Men den där är ju, kanske kan gå under vapenlagen. Om sitter den fastskruvad så är det väl bättre, tänker jag. Så lite stylish i bagagerummet. Kittar upp vart efter. Så där, då sitter de målade kickpanelerna på plats. Och för första gången sedan bilen lackade sitter även den här plasten under handskfacket och själva handskfacket på plats också. Och det är väl bara kvar att försöka se hur och när det ska göras en matta här. Det är inte helt lätt, men på sikt kommer det få lösas, men kanske inte just nu. Och på andra sidan var det ännu klurigare. På den här sidan hade jag ju handbromsreleasen. Handbromsreleasen är ju inbyggd här. Och själva dragantaget är en del och bakifrån en annan del. Den delen bakifrån sitter skruvad och den måste vara skruvad först, vilket innebär att själva vajern, den måste hakas i först i nippen och den går i snett i ett spår så den inte kan haka ur, och sen ska den dras i ett slajsat rör för vajern. Och jag var tvungen att stoppa in huvudet på utsidan av bromspedalen och väldigt högt upp, och för att få upp huvudet var jag tvungen att släppa ner lite styrdon och grejer som har med elen att göra. Men det gick, men det var en fasansfullt show faktiskt att ta sig dit. Men nu sitter det. Så det som är kvar nu som ligger här, det är elen till stolarna. Jag ska få ett litet hölje, men innan dess måste jag se exakt hur lång den ska vara. Så jag vet om den kan gå kant till kant med kickpanelen eller om man ska ligga innanför kickpanelen. Det är lite öppet än så länge. Jag tror den ska ligga innanför kickpanelen, men jag kommer faktiskt inte ihåg. Och även här har jag satt dit plasten då som är upp under panelen. Och det är snart dags att testa hur luftflödet blir i den här utblåsen som sitter där uppe. Jag tror det blir bra. Det borde bli bra. Men det får vi prova att se. Kommer ni ihåg bromsljuset som kostar 7 och 2 som var trasigt?
Jag, antingen är jag snål eller också fattig. Bromsljushörnet här var ju avbrutet cirka en centimeter. Jag gjorde en liten gjutmall i modellera så jag fick formen. För den här är svängd och rundad åt alla möjliga konstiga håll. Det framgår inte på bild. Jag tog modellera här och så drog jag ut den modelleran dit. Och sen bakifrån då så plastade jag upp den lilla hörnan. Och sen slipade till den och formade till radien så den stämmer hyggligt bra. Och sen för att trolla bort den delen som var upplastad så lackade den svart. Och för att få det symmetriskt så lackade den ända svart. Och så tog jag ett tunt lager klarlack på det röda bara. För att när jag slipade här ute kom jag in i det röda såklart. Och det var ju oundvikligt. Men klarlacken då döljer bort det väldigt bra. Så nu har vi ett bromsljus utan att det kostar 7,2. Och de svarta ändarna, ja, de får leva med. Det är inte mer med det. Dags att beställa en ny reggplåt också tror jag. Mm, ordning ska vara.